Oh, the weather outside is frightful, but the fire is... Ja, kära vänner. I år ska vi titta på en liten detalj som inte får missas på julbordet. Och det är helt enkelt inlagd sill. Så årets program handlar om att göra en smaskig löksill. Häng med! Ja, det första vi ska röra till, det är den här goda lagen som alla råvaror ska få ligga och gosa till sig. Det är regeln 1, 2, 3. Det är 1 deciliter ättiksprit, 2 deciliter socker och 3 deciliter vatten. Och sen sätter vi på plattan och kokar upp alltihopa så sockret smälter. Sen öppnar vi en färdig burk med sill. Och den är för inläggning. Vi skär till dem i lagom mysiga bitar. Vi ska lägga till en morot och 2 lökar, 1 röd och 1 gul. Annars blir det ju inte löksill. För smaksättning då så ska vi ha dill och vi ska ha kryddpeppar och vi ska ha lagerblad och nejlikor. Oh, the weather outside is frightful. Ja, och nu ska vi täcka hela anrättningen här med plast så att vi kan spara det här till julafton. Jag har det 2 dagar kvar till julafton. Så att då lägger vi på lite plast. Sådär, ja. Får det gosa till sig inför julafton. Och sen givetvis ska vi stoppa ner det i en fin burk så här. Men det gör vi senare. Let it snow, let it snow. Och sen får den stå bort. Sen får den stå och gosa sig. Så får den stå och gosa sig till jul. Ja, och sen ska vi ta och lägga över lite plast över hela anrättningen. Så att vi inför jul... Det är ju att först trycka ner och sen får man ju bort en platt.